Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Lisen Bratt Fredriksson. Tack så jättemycket. Du sa ju precis innan här, vi måste bara få med dig också, jag vill bara starta igång någonting. Du har ju sagt att du är riktigt vidrig att intervjua. Ja, absolut, hopplös. Du är riktigt jobbig, du är hopplös, du är liksom den här personen som folk stör sig på, eller? Ja, nej, men jag tror framförallt de stackarna som får intervjua, för att jag pratar innan jag tänker klart och pratar lite osammanhängande. Och... Är inte det en dröm? Du pratar innan du tänker och sen råkar du säga något som du inte skulle ha sagt. Nej, det händer hela tiden. Så det är spännande. Men Peder, blir han lite tokig på dig då ibland? Nej, men jag kan se att han kan bli lite så här... Om vi sitter tillsammans kan jag se att han liksom blir lite så här nervös över vad kommer nu. Och han är ju så väldigt så här... Han tänker ju. Och sen så har han liksom levererat han ett så här perfekt svar. Så att vi är väldigt olika. Ja, men jag har ju intervjuat honom också. Ja. Det var ju fantastiskt. Men ni är ju verkligen två, alltså helt olika personer. Mm. Om man bara kollar på så här jättesnabbt bara. Mm, det är som du ställer. Han känns liksom tryggare än en stabil staty. Exakt. Jo, men det stämmer. Väldigt så här. Sen är han väldigt så här... vad ska jag säga, han är ju en konstnärstyp, en bohem på mycket sätt, så att han är ju inte så ska jag säga, när vi träffades och vi skulle resa upp första gången, då hade han packat alla saker i en typ säck som blandat med hästgrejer och så. Alltså han är väldigt bohem på ett sätt, där jag är ju mycket mer, fast jag är inte så strukturerad heller i och för sig, men jag är mer strukturerad än vad han är. Men då, alltså att det var typ en svart sopsäck eller? Ja, det var faktiskt här nedanför var vi sitter nu, på Hovstallet, för han jobbade där och vi skulle åka tillsammans på en tävling. Och då hade han lagt allting tillsammans med hästmaten och typ sin utrustning i en svart sopsäck. Det tyckte han var bra. Han körde omkring, i en så här rostig Volvo. Det är som han är. Hur fångade han ditt hjärta då? Jo, men antagligen på grund av det. För att jag, alltså jag gick nog igång på att han hade en sån liksom, att han var så självklar, att han inte är en sån person som vill, eller så här, han gillar design och han gillar snygga saker, men han går inte loss på att köra omkring i en superlyxig bil, även fast han kan göra det. Han skulle kunna bo i ett tält i skogen och vara liksom nöjd med det. Och ändå så att det är nog det jag gick igång på, att han är så här självklar. Och sen var han lite ganska svårfångad. Det kommer man ju också igång på. Men försökte du att fånga honom länge eller? Nej, men jag tror att han var inte så här, han är ganska, jag tror, känner man inte honom så tycker man kanske att han är lite arrogant och lite sin egen värld och så där. Och jag var alltså jag tyckte det var jobbigt med killar som var för på liksom, eller var för, blir så här för mycket hundvalp. Det har jag svårt för. Kommer med blommor och sånt. Det tyckte jag var jobbigt då. Var det många som kom med blommor då? Nej, men absolut inte. Det låter kom. Nej, men så här, jag vet inte, jag gillar inte att bli uppvaktad. Kanske det. Nej, jag förstår. Nej. Men är det så i ridbranschen, det är ju en hel bransch, det är en hel allians. Ja, det är en livsstil. Är alla typ ihop med alla där? Är det så att är man en riktig ridperson, då är det så att nej, men det är liksom ridpersoner. Ja, jag förstår vad du menar. Men jag tror att det är, i och med att de som håller på med ridsport så mycket som vi gör, men då lever man, det är ju en livsstil. Och jag tror att det kan vara ganska, även fast det är många som gör det, men det är nog mycket svårare att leva med någon som kanske har ett helt annat yrke. Att man liksom, för det tar väldigt mycket tid. Man ska nog i alla fall ha ungefär samma... att den grejen man gör tar ungefär lika mycket tid och sådär. Sen man är ute och reser mycket, som sagt, det är kanske skillnad. En del sporter så har du bara ett redskap, du kommer hem och ställer in det i garderoben. I ridsport så är det liksom en pågående grej hela tiden. Mm. Och hur ser dina dagar ut nu? Hur ser de ut? De är ganska varierande är de. Jag rider ju inte aktivt längre. Jag har satt av sadeln för 5-6 år sedan. Så nu så har jag ju lite olika uppdrag. Driver lite olika bolag och sådär. Så att det är allt ifrån starta morgonen med barnen, kolla mejlen, ha lite teamsmöten, något fysiskt möte.
om det går i de här tiderna. Sådär. Så det är mycket organisation. Men är det någon rutin du har varje morgon? Måste du alltid dricka ditt svarta kaffe eller checka in din macka med prickig korv? Aha, eller? Så. Har jag någon rutin på morgonen? Nej, de ser väldigt olika ut. Jag är ingen sån speciellt rutinmänniska. Borsta tänderna då? Borsta tänderna. Tandtråd och tänderna. Det är väl det nummer ett. Ja. Mm. Och sen då? Sen tar han om barnen och sen är det ofta lite möten och sånt. Det har ingenting med hästar. Alltså, du är inte ute och sköter de hästarna. Nej, men det är ju så. Vår verksamhet har ju blivit nu ganska stor. Så att alla de grejer som jag har gjort fysiskt, varit ute, som när vi började vårt företag för över 20 år sedan, då var det ju bara jag och Peder i princip, och sen så har du och kanske någon elev och sådär. Idag har vi 12 anställda och det är någon person på alla de platser som vi har varit på, så att det handlar mer om att jag går ut och stämmer av dagen med de som jobbar och vi har WhatsApp-grupper och stämmer av sådär. Så att det ser annorlunda ut nu idag. Hur många hästar har ni nu då? Vi har ungefär hemma på gården så har vi ungefär 35 hästar och vi kanske har 50-tal hästar i bolaget. Sen är det, vi äger inte alla hästarna själva utan en del ägs av andra. En del hästar ägs av konsortium, en del ägs av där vi äger hälften med någon kompis. Så att det ser väldigt olika ut faktiskt, olika konstellationer. Det är ganska kul. För att en del går in för att de vill tjäna pengar. Jag vill köpa en häst och liksom se om jag kan tjäna några kronor. En del går in med att de vill vara med i sporten. De vill kunna följa med den här hästen och resa på den här liksom hästresan. Och en del vill bara stötta sporten. En del vill vara en passiv ägare. Någon har kanske fött upp en häst om man vill vara med. Så att det ser väldigt olika ut. Helt enkelt. Och det är kul för varje häst är sin egen. Det är liksom inte, de har sin egen personlighet, sin egen talang, sin egen kvalitet. Och sen har man ett upplägg med den, med de här olika personerna som äger eller som rider eller så. Jag måste bara fråga, jag tycker det är så himla intressant där med, det är ju så start på ett sätt tycker jag att man kan handla med hästar. Mm. Att man kan se så att nej, men där har vi ett föl och den där hästen tror vi på. Och sen så säljs den iväg ett gäng år senare för 100 millar. Ja. Och sen bara så här, hur hittar man den där? Ja. Om jag skulle gå ut så skulle inte jag se en skillnad på typ någonting förutom färgerna. Så ja, att, men du skulle nog ganska... Alltså, jag tror att de flesta skulle kunna se... Sen just de här absoluta toppkvaliteterna, de kanske inte ett ovant öga kan se. Men, och ett föl kan inte heller jag se. Ett föl, då går jag helt på... Då tittar jag på härstamningen. Så vilken är pappan, vilken är mamman? Och då tittar jag på mamman. Mammans, så tittar jag på mormors mor, går jag tillbaka. Och så tittar jag vad den mamman har lämnat för hästar. Och ser, och nu finns det ju allting på dator, på data, liksom resultat. Och då ser jag, okej, den mormors mor har lämnat 4 hästar. 3 stycken blev normala, okej, en blev bra. Så där. Då kan jag liksom söka i... Det är som ett nätverk. Ja, alltså släktforskning. Ja, släktforskning. Precis. Och sen går jag till mormor och så tittar jag ungefär där och ser då. Och då kan man ju se om det finns ett mönster att den här storstammen då, mödern i linjen som vi kallar för. Det är alltid kvinnorna som är det viktiga här. Ja. De lämnar liksom bra hästar eller de lämnar en mera kanske dressyrhäst eller en hopphäst eller så. Nu är det väldigt specialiserat. Så nu är det sen några generationer tillbaka hoppning eller dressyr. Ja, så man har så en hästmormor eller en hoppmormor eller dressyrmormor. Ja, förhoppningsvis har det kommit så långt. Och sen så, och då kan jag ta beslutet typ som nu till exempel, jag har precis köpt 2 embryon nu. Alltså det är hästar som föds i typ maj, april nere i Belgien, så har jag köpt dem för att de har de här jättestarka mödrarna där liksom mormors mor har lämnat. Supermormor liksom. Exakt, som har lämnat superdundermormor. Exakt, de har lämnat då, så kan man säga så här, de har lämnat liksom kanske 4 Grand Prix hästar och mamman har lämnat 3 Grand Prix hästar och mamman själv har tävlat. Då vill man ju åt den där embryot.
att det är, för att de går inte som har det här mödenet, de går nästan inte att få tag i. Så då har det gått så långt att jag till och med köper ett ofött. Vad stört. Så man köper liksom en lott som man inte ens fått kolla på, för nej, man tror att sannolikheten. Jag försäkrar den, och sen så hoppas jag ju då att det ska bli ett stoföl så att jag kan själv liksom fortsätta med det här. Men vad händer om det föds så med så här tre ben då? Jo, men då jag har försäkrat den. Men vad kostar mycket frågor det? Vad kostar en sommar? Alltså, vad kostar embryo? Vad kostar en häst som inte finns, man hoppas på en häst? Embryo, den här betalade runt 200 000 för ett embryo. 200 000? Ja. Oj. Men det är också sen alltså, man får ju sätta, det är ju mycket. Men det var ju speciellt för att det här mödenet liksom. Men sen ett föl kan ju ligga runt mellan 50 och 150 000 som har en normal stam. Och sen kan de kosta upp till flera miljoner ett föl. Men föl, det går inte... Så att jag brukar säga så här att från föl upp till 2 år, eller ett år, då kan du bara gå på stammen och lite grann hur de ser ut. För att man hoppar dem inte och så. Sen när de blir typ 2, 2,5, 3, då kan man löshoppa dem, och det betyder att man hoppar dem utan ryttare. Kommer de galopperande och så sätter man upp ett hinder, och då ser man om de har talang. Och då kan man se liksom att de är kvick i reflexen, att de har liksom framförallt viljan, och den är svårast att bedöma för ögat. För det är en sak att titta och se liksom det tekniska. Det är som du ser liksom Gunde Svan, du ser att han är långa kliv, eller vad heter, långa liksom och styrka, men du kan ju inte se vad han har mellan öronen, och det är alltid det svåraste att bedöma. Hur gör man det då? Jo, men då får man titta lite grann. Då tycker jag att det är, man kan se när de kommer in i ett ridhus där det är en ny miljö för dem. Då brukar jag titta på att när vi håller på att bygga upp det här hindret, då vill man se att de är intresserade, att de inte är nervösa, att de inte liksom, man ser var fokuset ligger, att de börjar titta runt omkring, eller om de tittar på det här hindret och är liksom, man ser att de är självsäkra och sådär. Så att du kan se vissa saker, kan du se. Det är lite grann man ser på människor också egentligen, att det där, det är bara, man står på en busseplats så kan man titta att den där personen ser blyg ut, eller han ser ut att få lätt att prata med. Vem ska jag välja här nu om du börjar brinna? Eller sådär. Du gör ju din bedömning av dina erfarenheter. Och så det är väl så jag bedömer hästarna. Och sen då, efter de är 3 år, då kan du ju sitta på dem. Och då får du ju ännu mera det här liksom att du känner hur de hoppar. Att det finns det här liksom trycket och allt det här. Och då spelar stammen ingen roll alls längre. Mm. Då går du ju bara på liksom förmågan och känslan. Men de här embryon som du har köpt nu, hur det stor... låter helt sjukt, men det är inget, det är mamma som bär dem. Och, men hur stor sannolikhet är det att om 3 år att det här är en toppkvalitetshäst? Eller är det så här att... Men det är också så här, det som är, jag har stor sannolikhet, jag hoppas ju... Och det är väl det sista som överger en, att det ska vara någonting. Och det är också så här lite härligt. Man brukar ju prata om så här också, att typ att det är en generation som bygger upp allt, det är en generation som behåller, det är en generation som river ner. Ja, ja, absolut. Och kan det inte vara samma sak i hästvärlden? Att det är supermormor har byggt upp allt, sen har vi fött en halvdan, och sen så har vi en jävla slask, en liten så här riktig lat häst. Ja, absolut. Det kommer ju, och det ser man, vi födde ju upp hästar, så vi ser ju många som är helsyskon och hur olika de är. Men ett bra mödene lämnar ju i alla fall så här 30% bra hästar, skulle jag säga. Men sen är det ju också så här, det är lite härligt också tycker jag, att så här få gå och drömma de där 3 åren då, och få liksom, det ger ju också någonting i att man går och hoppas ända tills man är liksom överbevisad att det där var ju inte alls någonting. Så att, och sen är det också, det är lite olika saker det här. Det är liksom personen att föda upp hästar och vara med och se om det blir en stjärna. Att få drömma några år. Men sen är det också en business i businessen. Och det är att det här är ju en business. Det är någon som har liksom hittat reda på den där mamman och lämnat den här hästen på auktion och sådär. Och att jag kan ju också ta det här om det blir ett föl, och sen säljer jag den på en fölauktion och kanske dubbla mina pengar. Och
när man handlar med de här hästarna, då, är han, då säljer man ju förhoppningar på något sätt. Så att jag kan ju också sälja den nästa år om jag vill. Och sen är kostnader, vad kostar det att ta hand om en häst ett år? Ja, alltså ungefär, för att om ni sitter och räknar på pengar här, då blir det så här, okej, den kostar 200 000 att köpa den här, men sen vet jag att på första året kommer vi ha investerat så här mycket, men kan du inte bara dra den, för det är, jag kan ju ingenting om det där. Alltså, vad kostar det från typ på den här nivån som ni är på, att ni ska verkligen göra att det är en superdunda häst? 0 till 1 och 1 till 2 och 2 till 3. Jag vågar inte räkna på det för jag blir så stressad. Då. Blir stressad. Jo, men jag har räknat på det. Skeda alla hem! Ta bort den hästen. Nej, men lite så är det, speciellt i år. Men det är ju... Vilket år är dyrast? Och vilket ja, år men det är så här, nu från att de fölar och de går bara och äter och så, då kostar de inte så mycket. Då kostar de några tusen lappar i månaden. Det är inte, alltså du håller dig, skulle jag säga, alltså och det är också beroende på om du har dem hemma, om du sköter dem själv eller om du har personal. Alltså, så fort du börjar ha in personal så kostar det ganska mycket. Just nu, de här enbrunnarna har jag ett samarbete med en kompis som har ett stall som bor i Luxemburg som har stall där, så vi ju delar på de här kostnaderna. Men så fort du börjar sköta hästen och rida hästen och träna hästen, då kostar det, för då måste du börja räkna på vad boxen kostar med ränta, amortering, sophämtning, ja, men allt det här som man gör, liksom grundkostnaderna. Och sen så räknar du foder och spån som de står på, och sen räknar du kanske en hästskötare som jobbar en och en halv timme om dagen med hästen, och sen utbildning, ryttare som utbildar den. Och så om jag räknar på de kostnaderna hemma hos oss, då kostar det minst 12 000 kronor i månaden att bara, och då har jag inte liksom, då har jag inte åkt på tävling med den eller så. Och det är ju, men det är för att vi har personal som gör allt det där. Mm. Så att du... Det blir snabbt pengar. Ja, absolut. Men det är ju, men såklart, har du hästen själv, om du inte uppstallad i Stockholm för det är dyrt, men om du, då kanske du klarar dig med att det kostar liksom, det vet jag inte riktigt ska jag säga, men jag skulle kunna tänka mig att det kostar mellan liksom 2 000 och 8 000 någonstans där, beroende på var du står och om du ska ta bilen eller ja, allt det här. Ja, det är dyrt att ha häst. Och till det då, vad är potentialen sen då? Är 100 miljoner, 50 miljoner, 10 miljoner? Nej, finns det mer? Ja, alltså... Är det 2 miljoner? Alltså, vad det kan bli? Ja. Ja, det är... Så vi... Jag skulle säga att det är väldigt få hästar som kommer upp i de prisklasserna, är det. Det är såklart. För det är ju då pratar vi om liksom export till USA eller till andra länder. Det är ju väldigt sällan det säljs sådana hästar inom landet här i Sverige. Men så fort du har liksom en bra lovande häst som är lovande och bra, så är den uppifrån miljonen och egentligen uppåt. Vilken är den bästa affären ni har gjort? Ja, jag brukar inte prata så mycket om det, men jag vet att jag gjorde ju en sån här grej när jag var som start på hela vår verksamhet egentligen, som var dess grunden till allting. Och då köpte jag en ung, lovande 5-årig häst, och jag fick hjälp av att köpa den, och så gjorde vi en liten grej med den. Men den red jag ju OS på, och när jag var 24 år, sen sålde jag den till USA. Och det var ju, nu är ju det 20 år sedan. Och då såldes den för nästan 20 miljoner kronor. Så det var ju en... Det var ju en så här jättestor grej. Det var 20 på den. Alltså, år det gör också. Man ju inte. Ja, exakt. Så, och sen har det ju varit några liknande sådana affärer. Men man ska inte... Man kan nog inte bygga upp en verksamhet på att man tror att man ska sälja en sån häst liksom, kontinuerligt. För det gör man inte. Utan det har varit speciella grejer som har gjort att det är så. Mm. Ja, intressant. Mm. Väldigt intressant att bara höra. Det är mer om. Vanligt att vi säljer en häst för liksom runt 1 miljon. Och så får man räkna kostnaderna. Så kanske du har gjort en vinst på 10% till slut. Så att det är ju... Det ser väldigt olika ut.
Ja, jag förstår det. Jag är inte så heller så här, så att jag vi har ett så här budget på vad saker och ting kostar, men det är väldigt svårt med hästar att säga så här, ah, vad tror du att den kommer säljas för? För det är väldigt mycket efterfrågan, att det är någon som kommer och frågar och att den har precis så här levererat. Så där. Jag måste hoppa tillbaka lite grann till din barndom och hur du fick upp intresset för hästar. Hur började det? Ja, gud, det var egentligen... jag är uppväxt i Stockholm men har alltid varit så här, i en familj som är nära naturen, mycket djur. Vi hade, även fast vi bodde i Stockholm, så hade vi höns och kaniner och getter och får och hästar. Väldigt avspänt. Så, och började rida på ridskola här i Stockholm. Och sen så började jag med att få förunnat att kunna ha en ponny som jag hade då. Men jag tävlade inte speciellt mycket. Mina föräldrar var inte så, vad ska jag säga, de var stöttade på ett sätt, men vi fick sköta hästen själv. Så ta ut innan skolan, sköta den, ta hand om den helt själv. Fixa allting, jobba med, de gjorde inte så mycket åt mig, utan jag fick göra själv. Hur var relationen till dem då? Till hästarna? Nej, dina föräldrar. Jo, men det var bra. Jag hade en väldigt jobbig tonårsperiod där jag gjorde egentligen allt som man inte ska göra. Och jag hade nog mest frånvarotimmar typ i hela Stockholmsområdet när jag var 14 år, gick i sjuan. Gick så här SOS-grupp och sådär. Och sen då skickade mina föräldrar mig på... de religerade mig till en internatskola, brukar jag säga. Så att jag fick gå ett år där. Och sen när jag hade gått där så tyckte jag att jag hade, nu klarar jag det bra, så nu är jag tillbaka hem. Jag vill kunna rida och träna mina hästen igen. Och då kom jag tillbaka till Stockholm och kom in i en vanlig skola igen. Och då kände jag bara att jag kunde inte koncentrera mig. Jag har alltid haft lite svårt att sitta still. Och på den tiden så gjorde man inte liksom utredningar som man gör idag. Utan, så att det var mycket det att jag inte kunde sitta still och fokusera. Och då började jag hitta på andra saker. Åkte utomlands och jobbade. Jobbade skivbutik, jobbade på ridskola, gjorde sånt där. Sen har jag alltid, sedan jag var liten, har jag älskat att leka affär. Jag har alltid sålt äpplen vid grinden. Jag har alltid sålt min systers majnålar, jag får säga, men målat stenar och bakat bullar. Alltså älskat det här med att leka affär och alltid ritat, gjort så här ritningar på bondgårdar och översikter att här skulle man gå in och här skulle vara en parkering och någon sån här dröm om att bygga upp ett stall. Men man hängde så här, du, jag vet inte, hur gammal är du? 36. Ja, så du är yngre. Men man hängde liksom på Odenplan, så hängde man ner på McDonalds på Sveavägen och så här, gick i så här grupper, bara var det fest någonstans, och så, vet, man bara åkte de här olika, bara, det var ingen fest, vi åker dit, och så drog man runt. Men i allt det där kaoset så var det någonting som jag verkligen skötte, och det var mycket, jag höll på också med graffiti, eller så här, inte graffiti, men det var så här, det förstår jag inte heller, klotter. Det var jättespännande att tagga. Liksom. Vad hade du för tagg då? Först hade jag då Nesil, det är lisen baklänges. Den körde jag med ganska. Nesil, bara snabbt. Ja, Nesil. Med sätta, alltså, Nesil. Den kan jag nästan göra så här idag. Gud, alltså får jag säga, flashback, pratar jag aldrig om det här, för pratar bara om hästar. Ja, i alla fall så... hästarna var det enda det som faktiskt skötte. Och mina föräldrar hade olika åsikter om det. Att hon kan inte fortsätta med hästarna för att hon sköter inte skolan. Och då måste vi liksom dra i snöret. Och min mamma sa, men det är ju det enda hon sköter bra. Så då, varför ska vi inte liksom, hon få fortsätta med det? För det är ju verkligen, det tar hon verkligen hand om. Så att de fick ju en konflikt i det och en skilsmässa, kanske inte bara på grund av det, men de var oense i den grejen. Och sen började jag på konstskola här på Söder. Och, ja, men så flyttade du till internatskola? Alltså, nej, det gjorde jag bara i åttan. Gick jag. Och det var alltså ett år? Ett år av ordning och ja, ett år. Vad heter den skolan då? Lundsberg.
Lundsberg, ja. Okej. Okay. Den skolan. Ja. Den här omtalade sektskolan. Exakt. Nej, men det är det ju inte. Men det är ju en... ska jag säga? Det är ju en skola för finare barn också. Ja, och det här är, tycker jag, alltid lite jobbigt att prata om. För att så fort man börjar prata om det så är det så här, ja, men okej, då är det privilegierat och då är det räkmacka hit och dit och så. Och jag upplever inte att jag har haft det så i livet. Ibland så får jag kommentarer om att ja, men du växte upp där och du hade den bakgrunden. Så här, de har ingen aning om vad jag hade för barndom och vad jag har för någonting i min ryggsäck. Men det är någonting som i oss alla som skaver någonstans i sin barndom. Och det kan låta konstigt att det just skulle vara att man kommer från ett väldigt borgerligt hem. Men samtidigt ett borgerligt hem, men samtidigt ska jag säga att min mamma då gick på Konstfack och var väldigt så här, också väldigt bohemisk. Vi hade ju fasken höns i köket nästan. Nej, men lite så, det var väldigt så här, väldigt så att det var både högt och lågt. Väldigt högt och lågt kan man säga. Men saknade du dina föräldrar och saknade de dig medan du var borta det där året? Jag tänker så här, jag har en 2,5-åring hemma, ja. Tänker jag så här. Och att nu är ju inte, du var ju inte 2,5 när de lämnade bort dig. Nej. Men man tänker ändå så här att barnen betyder så otroligt mycket för en. Mm. Att man skulle vara borta för bara något år. Ja. Men vet du vad, det som är så läskigt att det händer någonting när de blir 14-15 år. Då är du inte, du vet, då är det kompisarna som spelar en roll. Ja. Man är inte, de har någon slags trygg, eller de är ofta, för mig var det så där att jag kommer knappt ihåg liksom, samtal jag hade haft med mina föräldrar när jag var 14 år. Det var, liksom, det var kompisarna som var det viktigaste. Mm, sorry. Det är konstigt, men det blir så. Sen kommer man ju tillbaka till varandra. Men det är ju fullt naturligt att vi ska slås loss ifrån vår familj i den åldern. Så att även fast du tittar på din söta 2,5-åring nu så kommer det vara en dag som man säger. Liksom, fuck off, pappa. Ja, lite så. Ja. Ja, jag förstår. Men vad har varit, är det någonting som har under den här tiden, för det låter ju som att det har varit så här väldigt stormigt och kanske hitta sig själv, och det låter, jag kan bara tänka mig att du alltid haft ett bra självförtroende, men att har du, är det något som har präglat dig därifrån eller som du har tagit med dig nu när du håller på med liksom ridsporten och, eller som har... Jo, men jag tror vad är det som formar oss till vem vi blir? Det är ju lite förstås vårt DNA och min svärfar alltid säger, han är veterinärprofessor, så det är mycket liksom om våra gener och vad vi har i oss, vem vi är när vi föds, men sen är det ju vår omgivning förstås. Och jag tror att barn, alltså att bli sedd som barn och träffa, som för mig när jag hade det jobbigt att träffa, vi fick gå då till en psykolog när jag hade som jobbigast, ja, han var cool liksom, han var en klok människa som var så här, som såg mig och var så här, ja, men du behöver inte gå i skolan. Jag tror att han skrev till och med ett brev, och det här vill jag ta reda på, så jag måste liksom gå tillbaka till Skolöverstyrelsen. Hur kommer det sig att jag fick sluta? Det är ju lag på att du måste gå i högstadiet, och det var det nu också, men han fixade på något sätt att med Skolöverstyrelsen, psykolog fick jag träffa, och han bara så här, du behöver inte gå i skolan. Och han var en vuxen människa som sa det till mig. Och det gav ju mig både så här... Det gav ju mig otroligt hopp och så där. Så jag tror att när man är vuxen själv, möter barn, ser barn och lyssnar på barn och liksom tar barn på allvar eller ungdomar på allvar, att bara bli sedd och hörd på, tycker jag är någonting som är viktigt. Och det är det som man ser tillbaka, att man har träffat de här människorna som har sagt eller gjort eller bara injicerat någon liten grej, är så viktigt, tror jag. Jag hoppade av skolan när jag gick åttan. Ja. Du gjorde det? Ja, då efter åttan. Precis. Och sen dess har du aldrig varit i skolan? Nej. Har du tänkt att
göra ritual? Jag faktiskt nu, jag var på bokhandeln här på Hedengrens och köpte en bok om vår ekonomi, så här, en jättestor, stod det så här, studielitteratur, Claes Eklund studielitteratur. Jag bara, gud, det här vill jag läsa nu, så jag bara köpte den och började läsa så här, så att det kommer väl nu då. Kanske nian. Ja, exakt, för köra om. Ja. Men jag tycker kul nu att man kan få läsa, och det kanske ser annorlunda ut idag hur man kan plugga, men jag vill ju nog bara läsa det som jag var intresserad av. Mm. Helt enkelt. Så efter där kan man säga, då satsar du stenhårt på hästarna och la total fokus på det. Då jobbade jag utomlands tag och jobbade det och det, och sen så höll jag på med dem, gick på konstskola, gjorde jag också, och sen gick jag på någon kurs på Folkuniversitetet, någon konstkurs, gjorde lite sådana där saker, och sen träffade jag Peder rätt tidigt när jag var 19 år, träffade jag honom när jag hade kommit tillbaka till Sverige, träffades vi här i Stockholm. Så, och i, då har ni hängt ihop i 26 år. Ja, men gud, det är så länge. Så att, det är häftigt, ja. Ja, gud, ja, 26 år blir det, november nästan. Så att, och i hans familj så var det så här, att hålla på, han är ju så här 50 generationen att hålla på med hästar. Det var ju någonting, liksom, det var ju det man skulle göra, medan i min familj var det var ju bara en hobby. Så att när jag kom in i hans familj så var det så här, let's do this. Liksom. Då kunde jag köra fullt ut. Och under de här, jag och min fru, vi har varit ihop i 10 år. Mm. Det är ju ganska, alltså det är också länge. Ja, det för att när jag blir lika ung som dig, så då kommer vi vara på 20. Så att det är typ same same. Ja, exakt. Så, men vad har varit, eller jag vet ju, alltså en relation går ju upp och ner. Det har det även gjort för mig och Ida. Mm. Och framförallt, alltså jag tycker en häftig grej faktiskt, det är att om jag bara kollar på våra 10 år, så har det ju varit många olika relationer i en relation. Mm. För att vi har ju gjort, när vi träffades var det på en helt annan sak än vad vi gör idag. Mm. Och vi båda har liksom utvecklats. Mm. Så att det är ju, det är många liksom olika vattenfall i den här relationen. Mm. Som gör att det också blir lite nytt. Men sen det är det också det varit som är grejen. Det är ju precis det som är grejen. Att ni har ju de här upp och ner. Och ni liksom, och jag tror också du känns ju som att du är liksom en tänkande person. Och man väger, alltså så här, det är ju en fördel i en relation. Att man är liksom lite öppen. Ja, och att man, sen tror jag en sak till som jag tror är viktigt. Om det är relationen vi ska prata om, att för mig har det i alla fall varit, och vad jag tror är viktigt, att man har sin egen grej, och man har kanske familjen ihop som man har. Man har lite samma värderingar i de grundläggande grejerna i livet. Men sen är det, tror jag, jättenyttigt att ha liksom så här projekt ihop. Att man har projekt ihop. Och det är så jag säger till mina kompisar som har kanske lite så här, när de har, man har problem i relationer, att man gör det så här, men hitta någonting. Man skaffar en kolonilott eller sälj någonting på nätet ihop. Alltså gör någonting som, för då har man så här ett projekt. Det tror jag är skit. Det är liksom, det tror jag är grejen. Det tror jag också. Mm. Vi har också alltid projekt ihop. Nu har vi ett hus vi ska bygga. Ja. Så vi har väntat 7-8 månader på bygglov. Så det är ett långt projekt. Och sen har vi inte börjat bygga det. Ja, det. Men det är ju en tuff grej. För det har man ju lärt sig, att de säger så här, ja, det tar 5 hus innan man vet hur man ska göra. För att efteråt säger man, gud, vi skulle göra så, det. Allting blir ju så här, räkna med att det kostar dubbelt så mycket med vad du tror att det gör. Liksom att inte ta det för så här personligt. Jag bara, gud, jag underbart att få göra den resan, men svårt också. Svårt också, såklart. Jag har också hört det, men då har jag också tänkt så här att, nej, men det tar 5 hus innan man har lärt sig hur det ska vara och sådär. Men då får man väl ta in någon som har byggt 5 hus så man kan hoppa dit direkt typ. Och sen när det handlar om att vad man själv vill och inte, men vi är en bra arkitekt. Men det är svårare, ska man, när de ringer så här, ska du öppna dörren till höger eller vänster, ska knappen sitta, till slut blir man så här, bara gör och sen så kommer man dit, så bara, nej, den där knappen ska inte sitta där. Ja. Jag har bara precis byggt om ett kök och det var så här, ja. Ja, men det är ju underbart att ha ett sånt projekt. Men projekt är alltid kul. Vi har haft lägenhet, vi har köpt typ ny lägenhet var tredje år som vi har renoverat och fixat. Ja. Så det var alltid lite såna saker. Bra! Nu ska vi ju dock. Men ni verkar inte speciellt rädda av er. Och det är ju också bra. Så att man vågar sig. Ja, men vad kan hända? Kör! Om man vågar, då kan man också vinna mer. Om man vågar köpa ett embryo för en 200, då kanske det kan bli en
Ja, ja, men det är ju så. Och sen tror jag att man får inte... Så länge man kan... Jag har inte så här, jag har jätterespekt för pengar, men det är inte det som så här, driver mig, och det är inte det som... Det är väl också därför man vågar göra en sån där sak. För att jag måste, när jag handlar den här, så måste jag tänka att jag tar de här pengarna nu och nu spolar jag ner dem i toaletten. Det är min, så här, det som jag ser framför mig. Att jag måste våga liksom säga hej då till de där pengarna. De kommer aldrig komma igen. För då blir det inte så... Ja, då blir det inte så... Men är det inte så? Jag har en del så här, riktigt rika kompisar som köper mycket Lamborghinis och sånt. Och jag undrade just när jag gick förbi här borta, liksom, vem är det som köper de där bilarna? Funkar det? Måste de sälja en som för att betala hyran per år? Eller hur funkar det? Ja, men det är säkert många som... självklart, och det vet ju du också, på alla de här som hästveckorna och även i Båstad och överallt. Det är nog många som åker på Lisa då och lånar då. Men vad är det, vad är grejen liksom? Men det jag tänkte... Dina kompisar som har... Ja, nej, men jag har många kompisar som har... Men har de haft en dröm då? Eller det är... Nej, de flesta har väl mer att de har ganska mycket pengar och sen så köper de en Lamborghini. Ja. Men det som är spännande med det, när man kommer upp till en viss nivå. Och jag kan tänka mig att det är samma sak i hästvärlden. Att när det är så här, att om jag skulle gå och börja köpa hästarna, då skulle jag få göra alla mina hundår på att lära känna rätt folk och få kontakterna och allt sånt där. Men att de som har köpt där fem Lamborghinis och blivit polar med Lamborghini Sverige, och de är liksom en så här, men de har köpt så här 8 Lamborghinis som köper 2 per år och så här. Det här är en av de bästa kunderna i Sverige. Då förlorar de aldrig pengar på bilarna längre. Nej, just det. För att då kommer de till ett läge där det är så här att de Lamborghini Sverige ringer upp dem och säger så här: tjena Kalle eller Johanna. Det är så att vi har fått in, de har bara tillverkat 200 av den här kostar 7,5 miljoner. Men de har bara tillverkat 200 stycken, och då blir det ett samlarobjekt, det blir ett jätteunikt objekt, vilket gör att de skulle liksom dagen efter kunna sälja den för 2 miljoner mer. Så att de förlorar inga pengar på det. Och sen så då blir det mer så att du blir erbjuden att köpa den här neonrosa eller Lamborghini som bara finns 200 ex av, men du kan lägga ut den imorgon och tjäna 2 millar. Och så köper de bara sådana bilar, vilket gör att de förlorar aldrig pengar. Så åker de runt med de här liksom absolut dyraste bilarna, men de förlorar aldrig pengar. De drar varandra, alltså toppen drar varandra för att man har blivit en trogen kund. Jag kan tänka mig att det är i den här branschen också, att för att få köpa den här typen av hästen, nej men alltså, jag har inte så många polare i Holland jag kan ringa och fråga om jag kan få köpa en hästsperg med. Men du måste veta vem du ska. Men då liksom har ju du, och då kan ju det blir så att du har kontakter och blir så här erbjuden att nu är det här. Det är paketeringen. Då skulle ju du kunna komma hem nu och bara så här, få det där emryt, sen kommer du ut och ställer ut den direkt och då har du tjänat pengar på det. För att du har liksom allting. Precis. Så att det är en kalkylerad risk också som säkert för dig är ganska liksom trygg. Ja. Men då är det samma sak. Precis, absolut. Men det är svårt att göra pengar på bilar. Jag har gjort pengar på bilar en gång. Jag hade en sån här dröm att den dagen jag tjänar pengar första gången i mitt liv, då ska jag köpa en Mustang, Ford Mustang. Och det här var, jag var ju då 24 år. Ja, osvenskt att ha en Mustang. Ja, men alltså, jag hade liksom bestämt mig för det. Så att dagen efter jag hade gjort den här affären så gick jag och köpte på en Ford Mustang. den körde jag ju runt med. Den var ju helt hopplös. Var det cab, men den, eller? Ja, cab, röd. Och den hade, vet, men sen så fort vi fick barn så var det så, det var ingen idé. Men den tjänade jag faktiskt pengar på, för den var ju så gammalt samlad, eller den var importerad från USA och den hade något sånt där. Annars är det så här, bilar tycker jag är hopplöst, för det är ju det förlorar man ju bara pengar på, i alla fall när man är som vi är. Nu har jag ju lyxen att vara sponsrad med bil, men ändå så är det. Om man går till din egen karriär, när gjorde du ditt första mästerskap där du kände så här, fan, jag är riktigt bra på det här. Det här skulle jag kunna lina mig på. Ja, jag har egentligen inte varit, mitt första stora mästerskap var OS i Sydney 2000. Det var ju fantastiskt också att det var just i Australien som är så här bästa, det är så coolt ställe. Sydney är fantastiskt, ja, hela det här med OS, hur man bygger upp en hel stad. Och det var ju fantastiskt, men jag som tävlingsryttare var jag aldrig, jag kan säga att man brukar säga att du måste ha 25% talang, och det var väl under precis vad jag hade. Sen hade jag väldigt mycket av det här andra, liksom att ta mig framåt och få saker gjort och komma till en tävlingsplats och se till att jag blev inbjuden och fixade någon sponsor. Så jag kommer ihåg när jag är i Helsingfors så kom jag inte in i världscupen, jag bara, jag måste få komma in i världscupen.
Och då ringde jag upp ett företag, du vet, och så gick de in och sponsrade och fixade så att jag fick en plats. Så att det var ju min grej har alltid varit att liksom de bitarna. Men inte hassel. Ja, precis. Kan man säga. För liksom, så att det, sen var jag, har jag varit, alltid varit väldigt tävlingsinriktad, men jag har inte varit så här mer Janne Boklöv liksom, än att vara en jätteduktig ryttare. Mm. Vad gör man då om man ska hantera en häst på ett bra sätt? Hur ska man göra för att den ska känna sig trygg med en? Vad är det man inte ska göra? Hur ska man, det jag är ute efter är så här, hur är man som ledare för en häst? Och se om det är saker som man kan applicera i, också i vanliga livet. Men verkligen. Det är nog som det är vanliga livet. Det är ju så här, alltså, vad heter det? Alltså hur du är, din kroppshållning och ditt sätt att röra dig och möta en häst. En häst känner ju direkt av om du är lite osäker, är försiktig. Så det handlar ju väldigt mycket om att, och inte på något machosätt menar jag inte, utan att du är så har ett kroppsspråk som är tydligt helt enkelt. Och att du kan läsa av en häst så att du ser vart den är på väg och hur den tänker. Och det är någonting som man lär sig, bygger upp från början. Man ser hästens, hur den rör sig, hur den tänker och hur den tittar och allt det här. Så att du kan kommunicera med den på hur den liksom beter sig, rör sig. Hur tänker hästar? Men hästar är ju flyktdjur. Så att de är ju, ser de någonting som de tycker är läskigt, alltså som det kommer ett lejon och alltså någonting kommer som de inte vet vad det är, då flyr de. Det är deras flykten, det är deras grej. Så att du måste, de tänker flykt, och sen är de ju, tycker jag det är fantastiskt, det är stora djur på 500 kilo som ändå, de kan ju bara springa rakt över dig, men ändå så kan ni mötas och du kan kommunicera och de kan söka dig till det. Men det är inte som en hund. De är inte så att de vill vara det, liksom, tycker att de är glada att vifta på svansen och vill liksom sitta i ditt knä. Utan det handlar mer om en ömsesidig kontakt. Helt enkelt. En häst att gråta? Nej, inte tårar. Men de kan ju, och de låter ju inte heller om de har ont. De skriker inte som en hund på det sättet, men du kan ju se i ögonen eller liksom på hästens kroppsspråk om den inte mår bra, om den står och hänger liksom och ser deppig ut. Mm. Och vad är det för andra saker som öronen är mycket, öronspelet. Ja. Så här. Där ser man mycket på hur de agerar också. Mm. De lyssnar ju med öronen framåt och tittar med, kan man säga, att alltså när de liksom har öronen framåt. Om de är arga så viker de öronen bakåt. Men det kan ju också vara att de står och lyssnar bakåt. Så det ser lite olika ut. Om öronen ligger liksom sträckta bakåt, då ska man akta sig. För då kan de ju liksom bitas eller gå till angrepp eller så. Om de är liksom arga. Vad vill de ha för någonting då? Vad vill de ha av en ledare? Nej, men de vill ju ha, alltså hästar lär sig direkt att när de gör någonting bra, få uppskattning och klappar, alltså positiv respons. Sen är det ju, i och med att den här hopphästaveln som jag håller på med, den är ju så avlad just på det som vi pratade om, att vara så här duktig hopphäst. Och det är lite grann, ibland brukar jag förklara det som om du vet en vallhund, att den är ju avlad för att valla får. Det är det enda den vill göra. Den liksom, du kan inte ha den instängd eller bara inte göra. Den måste ut och arbeta. Och lite så är det med tävlingshästar, att de är avlade för att de ska behöva röra sig och vilja. De bra hästar, bra vallhundar, de vill jobba. Mm. Och det vill de hästarna också. Ja. Mm. Har du några andra saker som gör så här? Man har ju sett så här dokumentärer på folk som kan tala med hästar och få reda på saker runt om och sådär. Mm. Finns det en sanning i det där? Jag tänkte att hur man kan... Har du fått reda på någon? Nej, jag tror inte så mycket på det där. Det är ju samma sak med... jag är ju väldigt otroende, väldigt med allting. Fast jag tror på naturen och naturens kraft i det mesta. Men jag är väldigt svårt för så här healing och wheeling och sånt. Vare sig det är med människor eller med djur eller hästar. Jag tycker på
alltså en tydlig kommunikation där vi läser varandra och respekterar varandra, men inte så här att den sa till mig så här och så här. Mm. Men, det har jag lite svårt för att... Men så här, tankens kraft då, vi tar förberedelser inför tävlingar, hålla ner press, hålla ner stress, komma in i fokus. Har du eller Peder några saker som ni gör eller har gjort för att komma in i det här absoluta fokuset? Ja, men absolut. Själva, ja. Alltså, utan absolut. Framförallt så handlar det ju om att lära känna sig själv. Att det är väldigt olika hur man är. Men att hitta fokuset handlar mycket om att när du idrottar på hög nivå eller kanske till och med gör andra saker på en pressad nivå, så är det ju att du måste lära dig hantera situationen, lära dig hantera pressen. Och för mig handlar det mycket om att när nervositeten kommer och du börjar ifrågasätta dig, varför gör jag det här och varför håller jag på med det här och det här liksom, man vaknar och håller på, då att lära sig att det här är liksom bensin, jag behöver det här för att det kommer vara jobbigt nu. Det är liksom, det är bara att ta emot det. Det kommer vara jobbigt. Det är bara att göra det. Det är ett jobb. Det ska göras. Svälj det. Gör det liksom. Och den grejen, att lära sig att nervositeten är inte någonting jobbigt, utan det är någonting som behövs för... Alltså, det är lite sådana grejer är det för oss, förberedelse. Att lära sig att... Man är olika, men det finns ju så otroligt mycket, många bra. Som Kjell Enhager är ju en så här fantastisk person på att hitta just olika din grej för att du ska prestera. Och vi är olika personer, så att vi är olika. En del börjar gå omkring och gäspa när de blir nervösa, en del börjar hoppa runt, en del... Det är så olika. Jag hörde så här, att Peder hade någon så här army-grej han gjorde. Han gör, ja. Ja, vad är det för prylar? Nej, men han är ju väldigt intresserad av det här med att så här, sin egen utveckling och hur han ska kunna bli bättre. Och då pratar man ju om mental träning. Och mental träning är, tror jag, många tror att det är kopplat till att ta hand om sin nervositet. Men mental träning handlar ju, tycker jag, 75% handlar om att förhöja din... liksom ambition och det du ska göra. Och de här, han läser ju då de här Army Seals-böckerna, som är, de är väldigt extrema. Och jag tror att läser man bara dem så blir man kanske ingen supertrevlig människa, men just i det momentet att liksom, så är det ju just att kunna fokusera och göra saker. Och när han har läst dem där, då, när han är inne på en sån tävlingsbit, då går han ju verkligen in i den här bubblan. Det är ganska häftigt att stå bredvid och se det. Men gör han då? Jo, men då är han väldigt mycket så här att han stänger ut omgivningen och litar på sin intuition och sin känsla. Kortfattat. Vilket han har väldigt stor användning för. Speciellt ser man det när man kommer, när det blir liksom väldigt påtryck, som så här OS-final eller någonting, när du kan helt plötsligt se hur andra människor som du förut tycker är coola i en vanlig situation blir helt plötsligt inte nervösa och stressade. Då har ju han verkligen sina redskap att luta sig mot. Och jag tror att många av de bästa framgångsrika idrottsmännen och så här, de har de här olika knepen. Men vet du något knep eller någon teknik? Ja, men, det är en process. Alltså, han har ju mycket det här att han skriver ner. Han har en liten lapp i bröstfickan som han skriver ner några meningar som han lutar sig mot. Typ så att han är bra, att han är duktig eller att han kommer klara, eller är det mer vad han ska tänka på i hindren? Eller? Nej, det är mer att bygga upp ett självförtroende. Och i det så handlar det mycket om att man har gjort sina förberedelser så väl. Först man har checkat av alla sina förberedelser, så man vet att jag har gjort hela resan hit är liksom avcheckad, så jag kan luta mig tillbaka på mina förberedelser och köra. Och vara avspänd och avslappnad så att man öppnar hjärnan liksom, så att man kan fokusera. För att har du liksom 5 eller 10% som ligger och skaver över att åh, jag skulle ha gjort det där eller det där är så här, då är du inte, du måste vara liksom 100%, och då måste du på något sätt så här blåsa ur hjärnan. Ja, gud, jag kan, alltså, Peder kan ju prata om det här hur länge som helst, men det är intressant. Då ska vi hoppa in på lite lyssnarfrågor. Det har kommit in massor. Ja, kul.
Så då hoppar vi in på första frågan. Hej Lisa, mitt namn är Emily. Jag bor på Olust, lite utanför Göteborg. Jag ville fråga dig vad är dina nycklar för att få ihop vardagen med, ni bor på en stor gård med mycket hästar. Keder satsar på sitt, ni har era barn och på det så driver du dessutom eget företag. Grymt inspirerande och skulle gärna vilja höra dina tankar om detta. Tack så mycket. Oh, gud, jag önskar att jag hade ett bra svar på det där, men det är, jag är inte speciellt strukturerad, måste jag börja med att säga. Och man ska komma ihåg det också, att vår verksamhet och vårt liv börjar, det är inte så att vi har kastat oss in i den här jättegrejen som vi är nu, utan vi började ju smått, vilket har gjort att vi har lärt oss här, ja, men jag tar hand om det, så tar du hand om det, och så gör jag det här, och så anställer vi någon mer, och så anställer vi någon mer, så att allting faller sig väldigt så här naturligt i det vi gör. Så att jag har inte någon så här, man gör så och så och så. Vi jobbar ganska hårt hela tiden, skulle jag vilja säga. Och det finns inget där recept på det. För jag är ingen strukturerad. Jag är väldigt mycket så här känslomänniska och tar dagen lite som den kommer. Och tyvärr, jag hade nog kanske, men absolut så här, göra listor, stämma av, planera så gott det går. Vi har en gemensam kalender, jag och Peder. Så att den, vi diskuterar inte så mycket över den, utan vi lägger in så här, så vi ser det. Jag bokar in alla hans grejer. Vi har en tjej som jobbar på kontoret. Så att det, och sen tror jag att det är viktigt, som du också Alexander, när vi har ett projekt ihop, man kanske ska bestämma så här, från att vi går och lägger oss, så ska vi inte prata arbete någonstans. Så att man försöker så här, välja de tiderna. Ja, men eller hur, för att annars blir det ju att man pratar om någonting hela tiden och man kollar mejl. Brukar ni ligga och prata länge när ni går och lägger? Ja, det blir lätt så. Man börjar, alltså, med telefonen är ju, ja, hate it. Men alltså, jag går och lägger mig och kollar mejl. Jag vaknar med att kolla mejl och Instagram. Det blir skit, så. Alltså. Men jag är ju samma sak faktiskt. För att man vet att man inte ska göra det. Men det värsta är ju om man gör det på natten, och det har hänt några gånger, man kommer in i en dålig vana, så vaknar man såhär, man vaknar såhär 02:30, så kollar man mejlet, sen natten efter då vaknar man också 02:30, för man är inne i det. Nej. Och då bara ligger man där i en kvart, så bara tar man upp mobilen. Precis. Då, och sen så har det hänt såhär, och sen rätt för det, så när natten efter det, nu tog fan när man vaknar 02:30. Ja, men exakt. Och då är man inne i en dålig spiral, så tar det en och en halv timme när man somnar om, så är man halvtrött på morgonen. Nej, men verkligen. Så att hennes fråga, jag tror jag får den där frågan ganska ofta, så här, hur hinner ni med och sådär, men det är ju ett, man ska komma ihåg att det är som sagt, vi började och sen har vi så att, vi har väldigt, ja, så att det är så här, vi pratar inte om vem som ska hämta barnen på onsdag, för det är liksom redan, vi har redan det, och vi lägger inte så mycket energi på att på de här och sen tar vi hjälp numera när vi kan så här, ja. Vi hinner inte bråka om liksom, vem som inte har städat bilen, utan då, ja, men lite sådär. Mm. Man får och så tror jag att man får vara så här, släppa vissa grejer. Allting är inte perfekt, helt enkelt. Nej. Ja. Vi kör på nästa. Hej Alexander och Lisen, och tack båda för all inspiration. Min fråga till dig Lisen är ifall du saknar att tävla på elitnivå. Och hur gick tankarna inför det beslutet? Mm. Ja, jo, men det var väl så att jag, när jag tävlade och höll på och väntade barn, så red jag inte. Och då när jag var avsutten så började jag hitta på andra grejer, bygga upp andra företag och sånt där. Så, och det blev, den där grejen växte, så att jag, helt plötsligt så kände jag att jag satt mer i telefonen och höll på med andra grejer än att lägga fokus på ridningen. Och då kände jag bara, det här blir inget bra, jag kan inte satsa på det sättet. Och då väljer jag att stiga av helt. Och jag kan absolut sakna det här med att liksom träna fram och ha ett mål, så här, nu ska jag träna för att det här målet till exempel. Men jag tycker också att jag får uppleva tävlingsbiten genom Peder rätt mycket, så jag tävlar genom honom istället.
kan det också kännas ganska skönt när du ser allt som han är med? Allt press, stress, resande, så här, att det är skönt att du bara, nej, fy fan vad skönt att jag slipper det. Ja, men så kan jag känna, absolut. Hej Lisen, Daniela heter jag och jag är 28 år och bor i Växjö. Jag har en liten fundering. När ni köper in en i era ögon lovande unghäst som ni hoppas ska bli en stjärna för de riktigt stora klasserna, hur lång tid ger ni den hästen innan ni ger upp? När vet ni att den inte kommer hålla måttet och varför? Bra fråga. Verkligen. Jo, men när man får hem en häst så ser man ganska så här direkt för och för- och nackdelar lite grann med den, och sen får man jobba med dem. Och sen är det lite grann att vägen, tävlingen när man gör, så ser man direkt om den börjar leverera och sådär. Och hur det är. Jag tycker att man, att så fort de börjar gå lite större i klassen, när de blir 7 år ungefär, då börjar man se om de har kapacitet för att bli liksom riktigt, riktigt bra. Men sen så säljer vi ju de här riktigt bra hästarna på vägen också. Det måste vi göra för att betala löner och få vår verksamhet att gå runt. Ja, men roligt. Jag tänkte att vi ska gå in på lite framgångsfrågor. Och då börjar vi med första. Ett av de bästa tipsen för att lyckas med det man vill i livet. Vad har varit liksom dina verktyg? Jag tror att man ska vara... Jag reflekterar inte så mycket bakåt om varför, hur och sådär, så att jag måste få tänka lite grann, tror jag. Men jag tror att det är jättebra om man, att man, för ofta gör man saker inte helt själv, utan man är oftast kanske en grupp eller några stycken som gör. Och om man ska göra någonting helt själv, att man ändå har folk runt omkring en som man bollar saker med. Och jag tror att när man inser att det behöver inte vara ens bästa kompisar som man umgås med i vardagen som ska vara de här personerna, utan det kan faktiskt vara den du minst anar som kan vara det här, som säger någonting som ger inspiration att, eller hjälpa dig med vad som helst. För min del har det varit så att inse att jag är skitdålig på att hålla ordning på papper och bokföring, och släpp det. Jag vet att jag är mer en sån här komma upp att idéer och driva saker lustfyllt och se så här, visioner. Och då ibland så kan det vara bra att ha folk runt omkring det som är den som är lite fyrkantig och så, någon som håller i papper, någon som är lite mera, har kunskap i, ja, men som nu vi har en webbshop som kan hela den grejen. Så jag tror att att hitta sin grej, men inte behöva tro att man ska kunna alla delar i någonting. För det tror jag kan vara lite stressande. Ja, så är det verkligen. Det gäller att hitta sina styrkor och svagheter och förbättra sina styrkor. Ja, exakt. Det kan vara till och med bättre att lägga mer tid på sina styrkor än att förbättra sina svagheter. Ja, så är det. Men sen är det ju, när man är ung så kanske man inte, då kanske man måste sitta på alla de där posterna. Och det är också nytt att lära sig. Men ju mer, om man har möjlighet att ta sig framåt att så här, faktiskt. Och lite grann ibland att våga gå utanför boxen och liksom lära känna andra människor som du kanske inte skulle känna. För att det kan ju vara så att din bästa kompis är just din bästa kompis, men inte din bästa arbetskamrat. Har det varit svårt där också att anställa folk som ni känner? Ja, jag försöker ha ett, alltså överlag så med vår personal, att man har en relation som är där man liksom respekterar varandra. Och jag är nog lite så här halvprivat i den relationen. Jag tror det är skönt för de som jobbar med oss också att inte behöva känna att de ska liksom dela med sig av allting till oss. Mm. Så där, jag tror det är viktigt. Vad hade du ångrat om 10 år om du inte hade gjort det kommande år? Är det någonting som du har, Lisen, som är så här att ja, men det här skulle jag verkligen vilja göra? Du menar om 10 år? Eller, nej, nu. Nu, som jag eller skulle... kommande år, eller kommande 10 år. Som om du skippar att göra det, så kommer du ångra dig i framtiden. För att det kanske är din dröm, eller det kanske är något du vill göra. Oh, Gud, jag tror att man var nog mer så när man var lite yngre. Nu känner jag mig mer så här att det är ganska skönt att få så här gro lite där man står. Och att inte ha klättra och hoppa på första bästa grej hela tiden. Jag tycker att jag har varit lite för spretig, så jag tycker det är ganska skönt att få stå och gro just nu i där jag är just nu. Men vad skulle det vara?
jag tror att, jobba, vi jobbar väldigt mycket med så här kvalitet, att det ska vara ledordet när vi ska välja, när man ska välja, ska jag gå till höger eller ska jag gå till vänster i olika frågeställningar, så ska alltid kvalitet vara liksom ledordet. Och där känner jag väl att, även fast jag kanske inte riktigt svarar på din fråga nu, men det som det kommer upp i mitt huvud är att jobba mindre skaligt med kvalitet och jobba liksom tajtare med det som man har kommit på att man faktiskt gör bra. Det vill jag försöka förverkliga framåt. Mm. Den dagen som Peder lägger av, kommer ni ändra någonting då? Kommer det fortfarande? Ja, det kommer vi göra. Det kommer vi göra. Vi kommer nog ha vår verksamhet och vi kommer ha någon som rider våra hästar, någon annan som gör det. Och vi kommer nog jobba mer med liksom designbiten, och han kommer nog jobba mer med den biten också. Han är redan inne på att hålla på och ta fram olika produkter och sådär. Mm, spännande. Så den biten tror jag vi kommer, och den har vi redan satt igång lite grann, just den biten, i år faktiskt. Ja. Hans avläggande eller? Nej, inte det, men hur länge det tror är lite kvar, hemligt, men vi håller på att ta fram förhoppningsvis lite olika produkter som vi, men det är ju, göra det är ju en process som kommer ta några år. Det tar ju tid. Några år, ja, det var lång tid. Ja, men jag tror spännande. Det. Jag tror det. Hästfoder, tandborstar. Ja, det får man se. Sadlar. Ja, kanske. Jag vet aldrig. Ja. Det är spännande. Spännande att följa i alla fall. Och vi går in på en annan punkt som jag tycker är intressant. Det är så här att en av de bästa lärdomarna som du har fått, det kan vara dina föräldrar, det kan vara någon annan, men är det någonting som du har tagit med i ditt liv, någon har sagt till dig eller? Nej, men jag tycker ibland att alltså under de, när man, alla går igenom svåra, tunga perioder, att, och det lär man sig tycker jag efteråt, att man lär sig av alltså fate sees best in darkness på något sätt, att man, alltså även fast det är tungt och jobbigt, så är det också en lärdom, det är lärdomar när det går dåligt, och det kommer gå dåligt och det kommer vara jobbigt, men du kommer lära dig någonting av det på vägen. När har det gått dåligt för er då? Nej, men det kan vara allt ifrån att du vet, man har lagt ganska mycket pengar på att köpa en häst som dör. Det kan vara både liksom ekonomiskt och känslomässigt i det. Det kan ju vara allt ifrån att du har en nätroll efter dig som jag har fått uppleva och som kan vara jobbigt, eller så saker som det, som händer, att för oss alla tror jag. Nätrollen, har varit jobbig eller? Nej, jag har haft en grej nu i höstas som var ganska tuff liksom. Men jag väljer att inte ge den här personen någon plats. Men alltså, det kan vara jobbigt liksom, såklart. Men så här, finns. Vet du har kanske också råkat ut. Ja, nej, men jag har råkat ut för verkligen. Man det, tycker så här, det du, varit, man får, det varit, du får ju så mycket positivt, så räcker det med att det är någon som gör någonting och det skaver liksom. Nej, men det, liksom, det blir ju så. Personligt liksom. Hoppa in på sista frågan. Du ska ge tips till en 20, 30 och en 40-åring. Och vi börjar till 20-åringarna. Vad hade du gett dig själv som tips till? Det här skulle jag ju förberätta. Jag är så jäkla dålig på sånt där. Ja, men vi säger att du skulle tipsa eller säga saker till dig själv när du var 20 år gammal. Precis. För vad skulle du sagt till dig själv? Då vet jag att alla sa till mig att du kommer ångra dig, att du inte gick i skolan och sådär. Jag tror att att jobba, alltså att få ett jobb och få liksom lära sig att jobba, det är nyttigt. Vare sig det är att stå i en skivaffär eller liksom, nu finns det inga skivor med som jag gjorde, men att lära sig jobba och vara jävligt så här glad för att kunna få ta ett jobb, för det finns inga genvägar, och känna så här stolthet att få hämta ut sitt första lönekuvert, det är liksom, det är det finaste du kan göra i ditt arbetsliv på något sätt, och den möjligheten som startar upp då, det, det tycker jag. Och till 30-åring då? Vad hade du sagt till dig själv då? Andas. då var det hektiskt. Ja, då var det hektiskt. Nej, men jag tror det är också så här att som 30-åring så tycker jag att mitt bästa var då att börja vara lite selektiv med att, och det kanske man inte kan när man är 20, för då måste du hoppa på saker just för att få ett jobb och få ett lönekuvert. Men när du är 30 så kanske var lite så här mer selektiv med vem du jobbar med och vilka du vill jobba med. Och
så, om det är möjligt, om det är möjligt, så att du också mår bra själv. Mm. För kanske har du familj och barn och så här, när du är 30. Och 40. Och 40, ja, men då känner jag att man är ju kanske inte lika hungrig på framgång som man var när man var 20. Så att, ja, vad ska jag säga till mig själv? Jag är 45. Så jag hade väl... Nej, men just att hitta så här kvaliteten i... Jag tycker att jag är nöjd för det som jag har gjort faktiskt. Så jag säger lite grann vad jag säger till mig själv. Men att jag så här, landa i det man har gjort och lita på sin intuition och sitt bagage. Och alla sina lärdomar, ta lärdom av det och lyssna på andra människor. Mm. Det är bra grejer. Jag vet inte, men jag kanske skulle ha tänkt igenom de här frågorna. Men det kommer spontant. Mm. Hur ser framtiden ut för dig nu? Jag drar igång lite med det här varumärket som är ett lifestyle-märke, och vi jobbar väldigt mycket med hållbarhet, så det är något som jag håller på att lära mig av. Så det är framåt, så är det så här, jobba med hållbarhet, det känns bra, det känns kul, det känns spännande, det känns rätt. Spännande. Mm. Och sen om man vill följa dig så finns du på Instagram. Mm. Jag lägger länk i bion här. Mm. Dit också. Och vad delar du dig med av där? Men gud, det är väldigt spretigt. Superspretigt verkligen. Jättespretigt content. Man får allting. Ja, det är inte så. En del, liksom, det är väldigt... Ja, men det är spontant. Det är spontant. Väldigt spontant. Härligt att höra. Mm. Du, stort, stort tack att du var med. Tack. Och stort tack för den här boken också. Ride or Die. Ja. Vi får se vad man väljer för någonting. Mm. Det enda man är säker på det är att man ska dö. Så då kan man ju välja att rida lite också kanske. Ja, men det är lite så här liksom... Kör. Kör. Mm. Super. Stort tack att du kom hit. Tack. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen, så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.